När jag var 10 månader gammal tvingades min mamma lämna bort mig. Hon hade inte möjlighet att ta hand om mig. När jag kom till min fosterfamilj hade jag inget. Men genom de öppna armar som mötte mig fick jag allt. När jag började skolan, när jag fick mitt första jobb, när jag gav mig in i politiken. Överallt har det funnits människor som tog ansvar inte bara för sig själva utan också för mig. För detta känner jag en stor tacksamhet. I höst kan jag få förtroendet att leda landet. Den trygghet och den frihet jag har fått av min familj, av mina lärare och av samhället, det vill jag ge alla barn som växer upp i Sverige. Nu går vi till val för ett bättre Sverige, inte bara för några, utan ett bättre Sverige för alla.